kärn. Lämna åt tiden, rör oss upp på vastan i den. Vi ser på fullten, vi ser på kunden. Vi ser att ta ett jobb, jo men gå sötten. Måste spänka ett hem om inte den är mitt test. Så sitta och sida till den mars och hitta till ett test. Vi smittar i näggen, måste köta vår vid bäst. Men den är när du kör mitt och kokar näst. Det här blir tuppet, faktiskt hundar min något tog. Får och dem att ta oss på sig som gått på. Det heter oss eller kigar, där är kigar min vad gjort. Hogy melyik a rosszú, valami kéz, ami visszaút. De nem volt senki, aki bér.